Det är ju så här att ända från det att vi trädde till som regering så har vi jobbat väldigt aktivt med den här frågan. Vi har engagerat oss mycket med Eritrea och vi fortsätter att göra det. Det är för tidigt att svara på det. Men vi kommer att fortsätta att förstås agera för hans frisläppande och för hans fall. Så att vi hoppas ju att det här ska bidra till en mycket lugnare situation i den här regionen. Det är otroligt viktigt att få ett fredsavtal på plats. Och det bör ju också få konsekvenser så småningom för sanktionsregim och så där, sanktionsbestämmelser. Så att det är det som kommer att hända härnäst. Så att det är lite för tidigt att ge några utfästelser om vad det kommer att innebära för vårt fall och för Dawit Isaak. Men vi fortsätter att kämpa för honom. Vad är det senaste ni har hört om Dawit Isaak och hans tillstånd? Vi försöker ständigt att få så att säga, livsbevis och vi försöker att i en dialog med Eritrea att visa att hur viktigt det här är för Sverige. Och alla de ansträngningarna kommer att fortsätta också från nu. Tror du att han är vid liv? Ja. Varför tror du det? Det vill jag inte gå in på, men det tror jag, och vi ska fortsätta att göra allt vi kan för att få honom fri.